Kan två huvudleder korsa varandra? All trafiken som kör ut mot den här gatan, så också vi, har väjningsplikt. Är det då en huvudled? För kör nu någon om här och vi frontalkrockar, då är det vårt fel. Eller som stopplikt, för stopplikt är också väjningsplikt. Skillnaden mellan stopplikt och väjningsplikt, det är bara... Ja, då ska vi titta på det här omkring huvudleder. Och ja, hur vet man en väg i en huvudled? Är det bara för att det finns att korsande trafiken har väjningsplikt? Räcker det som information? Det gör det inte. Det finns bara ett vägmärke som är en huvudled. Och det är en stående fyrkant så där på kanten stående. Och är det inte skyltat en huvudled, ja då är det inte en huvudled. Helt enkelt. Eftersom här har vi dessutom då en väjningsplikt på grund av en cirkulationsplats. Och i sin tur kan vi ha väjningsplikt när vi kör på en huvudled. Nej, det kan vi ju inte. Förutom att vi har väjningsplikt om det finns obevakade övergångsställen. För det kan du göra på huvudleder också, så som det är här. Så att det är inte så. Du får aldrig tolka huvudled som att du har företräde. För faktiskt är det så att rent trafikjuridiskt så kan du aldrig ha företräde. Det är bara så att någon annan har en lag på sig att de ska lämna företräde. Men ordet företräde ensamt finns inte i lagtext. Inte utan att det finns ordet lämna före, helt enkelt. Så är det. Ska kika på en sån situation där också. Ja, nu så är det skyltat huvudled. Den ser vi här en fyrkant. Och som ni ser så står den ju då efter en korsning. Och det är många elever som undrar, borde inte den stå före en korsning? Nej, egentligen inte. Och det hänger ihop med att du vill ju att inför, alltså den som kör ut på en väg ska ju få reda på om den kommer i en högersväng eller vänstersväng ut. Så ska den ju få reda på att det är en huvudled man kör in på. Så därför kommer huvudledsskyltarna att stå efter korsningen. Det gör ju det att när du kör ut på en huvudled, och egentligen behöver du inte tänka så. Det du märker först och främst, vi ska nämligen köra ner här och köra från huvudleden ner ett litet kvarter med gångcykelbana, det är fritt. Och så ska vi bara köra och vända bilen i lugn och ro. Och se det så att säga från andra hållet. Ska du vända en bil så är det väldigt, väldigt bra med sådana här gator som är återvändsgator. Cirkulationer är också jättebra. Parkeringsplatser, det finns många ställen som är bra. Men inte vända mitt på en fri väg eller mitt på en väg med trafik. Många inte vet om det att det faktiskt är lag på blinka när man tänker vända en bil. Vilket ju vi tänker göra och också gör. Ibland går den runt, ibland går den inte. Som innan nämnt, försök att undvika att stå still och styra. Varför jag trycker på det är att det skadar bilen att stå stilla och styra. Helt enkelt. Väjningsplikter sätter man ju av flera olika skäl. Det kan vara till en huvudled. Men det är inte det du ska tänka först att jag ser att en väjningsplikt där framme eller en stopplikt där framme. Det i sig betyder inte någonting med att du ska lämna företräde åt all korsande trafik. Också de som inte går givetvis. Vi ska höger. Men det kan vara så att det är lite dålig sikt som det är här. Det är träd och buskage i vägen. Och då är det bra med en väjningsplikt. Sen när du kör ut på vägen. Ja, då får jag reda på om det var en huvudled eller inte. Vilket i det här fallet var. Men det är viktigt att du skiljer på väjningsplikt, stopplikt. Det är väjningspliktsregler båda två. Och huvudled. Huvudled säger inte så mycket annat än att korsande trafik ska lämna dig företräde. Det är ju egentligen bara det säger. Sen finns det faktiskt en undergrej till med huvudleder. Och det är ganska naturligt när man ser den här vägen. Men det är faktiskt också så att det är parkeringsförbud på huvudleder.
det finns en litet tillägg på det. Om en väg är stor och bred och så vidare, är det en huvudled bara för det. Om vi tar till exempel stora gator som inne i städer som i Stockholm då, så har vi ju gator som Sveavägen, Sankt Eriksgatan och Folkungagatan eller Ringvägen och så. Det är ju stora gator det där. Är de huvudleder? Nej, de är inte det. Så du får inte heller tro och tänka bara för att vägen är bred, stor, mycket trafik etc. att det skulle vara skäl och anledning till att det är huvudled. Så att det är vanliga missuppfattningar. Ja. Det är jobbigt att köra ibland när folk inte blinkar. Ja, i alla fall. Ja, cirkulationsplatser har du ju också väjningsplikt mot. Sen finns det ju väjningspliktssituationer som inte är skyltade. Låt säga att det här är ju en 40-väg. Skulle det finnas en busshållplats här, så det är en lokaltrafik busshållplats, då ska man ju lämna den företräde i alla hastigheter upp till och med 50. 60 uppåt, är det ju tänkt att det är tvärtom. Fortfarande huvudled. Det som är en stor nackdel med huvudled är att just väldigt många just tror det att man har företräde. Och det i sin tur kan leda till att man kör fortare med sämre koll. För som ni ser, det är en huvudled och så har vi ju då ett obevakat övergångsställe. Kör vi då snabbt, då blir det ju farligt att gå över det här övergångsstället till exempel. Så att det finns sådana grejer att tänka på. Ja, då kan man ju undra om den här vägen vi kör på nu är en huvudled. Och då kan vi ju säga att vi har inga huvudledsvägmärken. Så det betyder att nu måste vi ju titta in på korsande väg. Och då ser man ju där att där finns en upp och ner en triangel. Vad säger det dig? Ja, det säger ju det att trots att du inte kör på en huvudled så ska korsande trafiken lämna dig företräde. Den här väjningspliktsskylten påvisar bara ologiken i att vi kan inte ha väjningspliktsskyltar efter en korsning. Så det där är alltså en skylt som är snedvriden som var till för den korsande vägen. Det är jätteologiskt att ha väjningsplikter, alltså väjningspliktsskyltar efter en korsning. Vi har en väjningsplikt här nu och är detta en huvudled eller inte? Det berättar ju inte den, utan det berättar ju eventuellt fyrkant som jag pratade innan om. Och den här vägen har just det. Och då får vi ju, om du är fundersam i en situation, om du har väjningsplikt eller inte, eller rätt sagt om någon annan har väjningsplikt eller inte, då finns det en idé med att den här väjningsplikten och även också stoppplikten, de är de enda vägmärkena, väjningsplikten då, enda vägmärket som är en upp- och nervänd triangel. Det är det dels för att det ska bli lättare att se när det är snö på den etc. Men också lättare för dig att kunna se på den skyltens baksida att korsande trafiken ska lämna dig företräde. Samma sak med stoppplikten. Den är en 8-kantig skylt. Den ska ha 8-hörning. Och det är också bara enda vägmärket som är det. Alltså en 8-hörning. Och det blir då så enkelt att då vet du att de har stopplikt. Och vi kör från en huvudled in på en annan. Men då tänker du, men vänta nu här, är båda de här gatorna huvudled? Den vi körde på och den som vi kom in på nu. Känns det logiskt? Nämligen att kan två huvudleder korsa varandra? Och det är det vi ska kika på alldeles strax när jag har kört upp här och vänt bilen. Så vi ska komma på samma gata fast åt andra hållet. Så kör vi ut på den här vägen. Det är väjningsplikt, absolut. Och är det då en huvudled eller inte, då får vi då reda på hjälp av fyrkanten. Här är det ju då dålig sikt, så här ses det ju väldigt mycket. Nu vet ju vi sedan tidigare att det här är en huvudled eftersom vi kom från andra hållet. Men frågan var nu, kan två huvudleder korsa varandra? Och det kan de inte. För om ni tittar här på skylten, vi har först 40-skylten. Och vad står det efter den? Jo, huvudled upphör. Du kan alltså inte ha väjningsplikt på en huvudled mot korsande vägtrafik, alltså fordonstrafik.
Så sett. Så den här lilla biten, där försvann huvudleden. För att vi ska kunna korsa 2 vägar. Som egentligen är huvudleden. Men i själva korsningen där måste den enas huvudled försvinna. Lite längre fram här ska vi in på en gata. Jag ska ta till höger på den. Trafikbra. Men i alla fall. Det är ingen stor, bred, fin väg. Väldigt rak. All trafiken som kör ut mot den här gatan, så också vi, har väjningsplikt. Är det då en huvudled? Det vill säga vi har väjningsplikt och alla andra korsningar med den här gatan har väjningsplikt. Är detta då en huvudled? Då blir ju helt enkelt svaret är att ser vi någon huvudledsskylt? Sån här gul fyrkant stående? Nej. Kunde det vara en huvudled då? Nej. Så att alla gatorna som går in här har väjningsplikt. Och det leder oss till att man skulle lätt kunna tro att det är en huvudled. Men det kan inte vara så länge inte skylten för huvudled finns. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Ja, väjningsplikter. Ja, faktum är att det här är faktiskt ett väjningspliktsvägmärke. Den här grå skylten. Det finns med i den gruppen. Men jag förstår att det inte är den du tänker på när du tänker väjningsplikt. Utan det är ju en sån här upp och nervänd fyrkant. Upp och nervänd triangel. Förlåt. Grejen med väjningsplikt som är mycket viktig att förstå. Det är att du har väjningsplikt mot all korsande trafik. Så det, till exempel den här cirkulationen. Om det är en bil, nu skulle vi bara enkel höger här. Om det är en bil i det andra körfältet, alltså det vänstra körfältet i cirkulationsplatsen, så har du väjningsplikt mot den också. Så det är jätteviktigt att trycka på att väjningsplikt, när du har det i formen av upp och ner en triangel som in mot cirkulationer som här, eller som stopplikt, för stopplikt är också väjningsplikt. Skillnaden mellan stopplikt och väjningsplikt, det är bara att på stopplikt måste du stanna även om inte det kommer någon. Men det är fortfarande en väjningspliktsskylt. Så stopplikt och väjningsplikt, de är också precis samma. Om du går in på Transportstyrelsens hemsida för vägmärken, så kommer du också se det att de ligger i samma vägmärkesgrupp. Stopplikt och väjningsplikt. Det gör flera vägmärken än så inte. Det är bland annat det här huvudledsvägmärket. Ja, nu kommer hastigheten att öka från 50 till 70 och det kan vi faktiskt se på skyltarna. Men också faktiskt på mittlinjen ändrade sig. Och de som såg det, lite intressant, som lite specialgrej. Nämligen att nu när det ökades hastigheten från 50 till 70 så blir det längre mellan mittsträcken. Spola tillbaka och kolla för att se. Så ska det fungera i trafiken. Så det betyder helt enkelt att om jag kör ut från en stoppväjningsplikt, så betyder det att jag har det för all korsande trafik. Så att nu den bilisten som kör ut där, den har ju givetvis väjning från vänster och höger. Men om det nu skulle vara så himla galet att till exempel att det är någon som gör en omkörning på korsande vägen, alltså är på fel sida om mitten, och de fordonen krockar, blir det den som kör oms fel, eller blir det den som kör ut från en väjningsplikts fel? Och då är det sistnämnda, det vill säga det går inte att mer trycka. Man kan inte trycka nog på hur viktigt det är att förstå. Man har en väjningsplikt för all korsande trafik. Vilket ju kan vara ganska bökigt när man kanske kommer in på en lite mindre, eller kör ifrån en mindre väg ut på en större. Vilket vi ska göra alldeles strax här. Så ska vi komma från en lite mindre och ska göra en väldigt enkel manöver. Det vill säga bara svänga ut höger. Och då tittar ju de flesta bara till vänster om det är okej. Och inte tänker om att det är fritt från höger också. Till exempel om någon gör en omkörning.
vänstersväng, landsväg 70 utan svängningsfält. Alltså egen fil eller någonting. Så nu får jag hoppas att vi kan göra detta i ett svep. Att vi kan klara oss bakom, den ska in på samma gata som vi. Och vi slipper stanna, för det är verkligen inte bra att bli stillastående i en vänstersväng på en landsväg när hastigheten är 70 eller överstigande. Det är väldigt farligt. Och då kan man undra vilken hastighet gäller här, och då är det ju så väldigt enkelt att det är samma hastighet som det senast var skyltat. Så var det 70, vilket det var på stora vägen vi körde från, så är det faktiskt 70 på den här vägen också. Så kommer vi från en liten väg och i det här fallet man tittar långt fram, vilket ju så ser vi att det är väldigt mycket trafik. Faktiskt den bilisten ska ta vänster in på den här vägen som stoppar upp hela trafiken. Inte bra. Vi ska ta höger, och som ni ser så är här nu stopplikt. Och skillnad på stopplikt och väjningsplikt, det är ju ingen. Eftersom båda två är i väjningsplikt. Och skillnaden är att även om det här är helt tomt så måste jag stanna. Passera skylten, vad som gäller här nu, det är att det kan ju vara snö, då syns inte linjen och så. Så då får man köra ut så långt fram så att du kan se och synas utan att störa för den korsande trafiken. Dessutom så gäller det att hålla koll åt båda hållen. Så att det gäller inte bara att det är fritt från vänster, utan också att de från höger inte kör om och gör en omkörning på fel sida. Då blir det jobbigt först, för vi har ju väjningsplikt för all korsande trafik. Finns tips om att när man har stopplikt att man stannar och räknar 1, 2, 3 bara för att veta om att man har stått helt still. Man kan göra det om man känner för det. Det är inget lagkrav. Så, och ingen tänker köra om där. Nej, på andra sidan. För kör nu någon om här och vi frontalkrockar, då är det vårt fel. Eftersom vi har väjningsplikt i form av stopplikt. Men det är även om det hade varit vanlig väjningsplikt. Så väjningsplikt och stopplikt, det är samma sak egentligen. Skillnaden är bara att på stopplikt måste du stanna även om det inte kommer någon. På väjningsplikt behöver du inte ens stanna om det kommer någon. Du får inte krocka nu givetvis. Men du behöver inte stanna helt. Bara du planerar din körning och låter de 3, 4, vad det nu är, bilarna passera på korsande vägen, så måste du inte stanna innan du kör ut. Alltså när du har en vanlig triangelskylt, alltså väjningsplikt. Det är inget påtvingat stopp där. Men det är det när det är stopplikt, även om det är tomt. Och sen kan det vara då som tips som jag nämnde, stopplikt, då är det helt tomt. Stanna helt och hållet, räkna 1, 2, 3 och sen kör vidare. Vad är det då för idé med det? Jo, både rutinerade bilister och nya bilister kan råka ut för följande, att man stannar nästan. Alltså man tror man har stannat, det har ryckt till i bilen och man tänker verkligen det är 100% att jag har stannat. Och sen så blir man ändå stoppad av en polis och man har filmat och sett att ett däckmönster rörde på sig. Och då är det ju omöjligt, då har ju bilen rullat förbi det där stoppet. Och det blir ju då, kan ju bli körkortsåterkallelse på det. Så det är bara en allmän. Man kan göra det man känner för det. Ingen lag på det, men tips kan det vara. Stanna helt på stopplikt, hamnar det tomt och räkna 1, 2, 3 så du vet att du har stått still. Lycka till med stopp på väjningspliktsskyltarna.